Jessica Schultz, grundaren av HelloFresh, firade sin 40-årsdag med en påkostad födelsedagsparty mitt i Stockholms city. Evenemanget ägde rum i ett av Kungstornen och hade temat Pacha Ibiza. Bland de prominenta gästerna syntes kronprinsessan Victoria 47 och prins Daniel 51. Festen präglades av glamour och extravagans. Gästerna hade klätt upp sig enligt det ikoniska klubbtemat, vilket skapade en festlig atmosfär. Jessica Schultz själv bar en disco-inspirerad klänning som passade perfekt för tillfället. Therese Granqvist, 47, känd från 90-talsgruppen Drömhus, stod för underhållningen. Hon framförde sin hit, Vill ha dig, på dansgolvet, vilket bidrog till den nostalgiska stämningen. Jag visste bara att det var en födelsedagsfest. Jag behöver ju inte veta så mycket mer, känner jag, än det som jag fick veta, säger artisten till Expressen och tillägger. Ett fantastiskt event, otroligt uppstyrt och glädjefullt. Jessica Schultz har gjort sig ett namn inom techvärlden. Förutom att ha grundat HelloFresh, som levererar mat till tusentals svenska hem, har hon även varit involverad i andra framgångsrika företag. Nu arbetar hon som techinvesterare på Northzone. Schultz har också en koppling till det svenska kungahuset genom sitt engagemang i Prins Daniels Fellowship. Initiativet syftar till att inspirera unga människor att starta företag,